grattis till mig själv. Jag kom precis hem från jobbet och nu så har du en bok jag läst. Hunden dog igår och jag är glad. Jag är jättetörstig. Istället för hunden vi köpte 77 så borde vi köpt 3 krabbor. Kanske hunden är törstig. Ja, den var det. En hund. En ny hund. En ny hund. Ja. Nu.